I en dikt av John Donne står följande: "She is all states and all princes I." Även om det här är en metafor för kärlek så framkommer även bilden av länder och kungadömen. Alltså, även om dikten inte handlar om länder förmedlas även den bilden. Det här är tjusningen med liknelser och symbolik. Det finns en mer eller mindre dold mening i orden som presenteras. I Bibeln, närmare bestämt i Domarboken, står följande: "Och de låg alla med henne och våldtog henne hela natten ända till morgonen." I ren förskräckelse över vad den goda boken innehåller hävdas att även det här är en metafor, vilket det säkert är. Visst kan det vara en metafor. Tanken att Bibeln innehåller verkliga historiska händelser är befängd. Men problemet att ropa metafor så fort man stöter på galenskaperna i Bibeln är att valet av metafor fortfarande skapar bilder. Fler bilder än vad orden säger, men bilder. I ett sammanhang där berättelser om våldtäkter är olämpliga borde man kunna betrakta berättelser om våldtäkter som är metaforer som olämpliga. Och nej, att något är en metafor betyder inte att det inte finns där. Att en berättelse om en våldtäkt är symbolisk betyder inte att berättelsen inte skildrar en våldtäkt. Det betyder att det också finns en annan mening i texten. Att lyfta ut exempel på meningar ur Bibeln är alltså inte ett sätt att synliggöra hemskheter som annars är osynliga. Men det är ett effektivt sätt att genera de som påstår att Bibeln är en god bok.